för Sirius. Kommit in istället för Strand. Larsson, och det här blir farligt. Ja, det blir faktiskt mål. Nej, det blir inte mål! Hur kan han missa? Han missar från bara några meter med helt öppet mål. Inte en människa i närheten. Så får Simon Olsson det där i stolpen. Det är en osannolik miss. Det är osannolik. Det är omöjligt. Det kan inte ske. Men det har skett.